Eller är det bättre att ni ser liksom typ det här? Nej, jag tråkigt. Nej. Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Okej, alltså jag hoppas att ni ser någon skillnad och hör någon skillnad. Jag tänkte så här, idag ska jag bara testa kameran lite igen. För alltså, om ni inte redan märkt det, så har jag köpt en ny kamera, en ny mic. Eller en mic. Och jag har ingen aning om jag gör allting rätt ens. Men det lär märkas. Så om det inte är bäst nu så kan det förhoppningsvis bli bättre. Jag hoppas det är bättre än det förra i alla fall. Men det jag tänkte göra i den här videon är min klassiska In The Beauty mask. Och dra en storytime. För alltså, det var ganska länge sedan jag drog en storytime. Och den här, alltså den här är för hemsk för att inte berätta liksom. Alltså det är så här, alltså ni kommer vilja höra allt. Alltså allt. Jag säger bara, stäng inte av förrän allt är klart. Men jag funderar på om jag ska, om jag bara ska. Okej, vi kör så här, jag orkar inte bli mer. Fint. Som sagt, alltså kolla hela. Vänta. Okej, som ni alla vet så är ju paddel den riktiga pandemin. Alltså vad fan är grejen? Jag fattar inte. Alltså liksom, jag fattar inte varför det är så hypat. Men, det fick ju mig att vilja testa det. Så jag sa att på lördag så spelar vi. Jag bokade bana och alltså jag var, alltså jag ska inte ljuga, jag var jättetaggad. Jag ville ju liksom se hypen, vad alla var så taggad på. Eller, jag ville liksom se om det här då var värt hypen. Eftersom att alltså det är liksom överdrivet, kan man säga. Men i alla fall, som sagt, jag bokade en bana och vi skulle åka dit och spela då. Jag bokade en singelbana, så det var bara liksom jag och en till person. Den här personen som jag är med har väl spelat typ en, två gånger kanske. Men jag har då aldrig spelat. Det här är liksom min första gång. Så vi åker alltså dit och vidare i tid. Så att det är liksom så här, de som är innan oss är ju kvar där. Så när de har spelat klart så går vi in på vår bana och börjar spela då. Vi slår en boll till mig, en boll dit och så en boll dit. En boll dit och så skjuter den ut. Alltså utanför banan. Och för er som inte har spelat paddel. Jag har ju då spelat paddel så att... För er som inte har spelat paddel, har ni bott under en sten eller? Nej, ska jag. Så är det typ som en tennisplan inramad. Alltså det är liksom en ingång där i mitten till plan. Men sen är det liksom inramat. Så att man kan liksom spela mot väggen och allt sånt där. Men man kan säga att det visste inte jag. Så när bollen skjuts ut så tänker jag, men jag springer och hämtar den, ja. Liksom för att jag är hurtig. Så då är det så här, hej. Jag som liksom aldrig kan sluta le. Springer. Alltså springer. Jag går inte. Utan jag springer mot liksom en liten lucka som är så här öppen. Mitt i plan på min sida. Jag tänker liksom perfekt, där är ju bollen också. Så jag springer mot den där jävla bollen. Och så bara helt plötsligt. Och så bara helt plötsligt liksom tar det stopp. Jag kommer inte längre. För det som jag trodde då var en liten öppning där. På väggen. Det var en vägg. Det var en glasvägg som var så ren att det var så här. Det var jävligt svårt att se. Så att det liksom så här, döm mig inte. ni får fan göra det fast jag skäms. Men det är så här, inte nog med det. Den jag spelade med såg allt. Alltså den såg mig liksom springa mot en jävla vägg. Och ta emot med ansiktet först liksom. Alltså jag slog hela här. Och inte nog med det så var det liksom full jävla hall. Alltså det var ju liksom, alla banor var ju typ liksom bokade. Och det ekade ju i hela jävla salen. Alltså det var såhär, boom! Och alla stannade upp och bara, what the fuck? Alltså de måste ju trott att jag är helt jävla pantad alltså. Vem fan springer in i en jävla vägg? Alltså liksom. Alltså kan ni bara tänka er. Alltså får ni fram bilden. Hur det ser ut med mig. Så springer liksom. Så jätteglad. Springer rätt in i en jävla dörr. Eller vägg menar jag.
Ja, men i alla fall, som sagt, så den jag spelade med såg allt. Och började asgarva. För den fattade ju liksom inte att, alltså, att jag hade sån jävla kraft som jag hade liksom. Den trodde att jag tog emot mig med händerna och att allting var lugnt. Först var jag så här liksom, keep it cool, och så bara... Nej. Och sen kom ju tårarna. Och alltså man kan säga att så här, tårarna slutade inte liksom på typ en 40 minuter. Alltså jag skojar inte ens. Va fan, får jag inte ut något mer för... Ja, men i alla fall, när personen jag spelade med såg att liksom jag började gråta och så. Alltså när den började se liksom... Mitt jävla ugly crying face. Skulle jag också undra vad fan det var som pågick. Då kommer den fram till mig och bara liksom, hur är det och hur gick det liksom. Vill du åka hem? Excuse me? Nej, vi spelar en match till, vad säger du? Så till så här, vi hann spela i 3 minuter. Max. Alltså om ens det. Alltså max 3 minuter. Åh, fy fan. Så jävla pantad. Alltså vad tänker man? Bara använd dörren kanske. Ja, men bra. Nu håller mitt batteri på att dö också. Det här går ju jävligt bra första videon. Vi har så här, jag gör klart den här masken. Och så laddar jag er lite grann. Så ska ni få höra resten. Alltså det blir värre. Värre. Okej, jag har ingen jävla tålamod. Så att jag vet inte hur länge det här batteriet kommer att ringa. Hålla menar jag, men vi kör. Vars var jag ens? Bra, jag minns inte ens vart vi var. Okej, men i alla fall. Så vi går ju ut från, paddelbanan då, in i omklädningsrummet. Och bara, du blöder. Jag bara, nej, alltså nu har jag spräckt hela jävla ansiktet. Men då hade jag alltså spräckt upp min läpp. Jag vet inte om det var för att jag ledde och den typ så här skärde in genom tandställningen. Men min läpp var i alla fall uppspräckt. Fint. Och jag hade, alltså jag hade världens största bula. Alltså jag skojar inte ens. Jag överdriver inte ens. Det var enorm. Jag kan lägga in en bild här. Alltså, ja, fin, jag vet. Ja, så att jag gråter ju. Alltså jag gråter ju något, alltså hysteriskt. Jag tänkte så här, jag vet inte vad jag tänkte. Jag tänkte typ att nu dör jag. Men det gjorde jag tyvärr inte. Så vi åker hem. Och jag gråter ju liksom hela bilvägen hem. Och jag börjar må jätteilla. Alltså jag tänker liksom att jag måste ju fan ha fått en... hjärnskakning alltså. Fast som ni kan tänka i vilken jävla kraft jag kom i. Eller ja, inte för att jag springer så jävla fort, men men alltså man kan säga så här att mina 2 sista hjärnceller, sayonara. Ja, men i alla fall, så jag skickar till min bästa kompis vad som har hänt. Vet du vad man får för svar? Skicka en snap. Öppna snapen. Hon står alltså och asgarva. Och alltså jag blir så jävla arg. Jag bara så fuck you. Alltså där står jag liksom halvdör. Några minuter senare så ser jag liksom på hennes story. Att den är liksom uppe. Och jag bara tack. Thanks. Men så kommer jag hem. Och den jag spelar med åker iväg och köper is. Och tills vidare så får jag en köttbullepåse på huvudet. För det var det enda liksom fryst vi hade hemma. Medan den är iväg och köper is då, så lägger jag mig ner och vilar. Och jag gråter. Och jag bara, jag ringer pappa. För att jag måste liksom, jag vet inte, jag ville bara prata med honom. För att såhär, alltså jag hade ju panik. Alltså jag var ju liksom drama queen. Nej men alltså det är lätt efterhand att säga bara, alltså jävlar, lugna ner dig. Men just då var jag fan, alltså... Så jag ringer pappa och alltså jag har ju gråtit då i typ en halvtimme i sträck. Och jag kan inte prata, alltså jag kan liksom, alltså jag kan inte andas och jag bara... Och pappa är såhär, vad är det som har hänt? Ska jag hämta dig? Bara, alltså, vad är det liksom? Och vad har jag gjort illa mig? Så efter jag berättade vad som har hänt för pappa så får jag svaret. Sluta vara så dramatisk, det låter som att du har dött.
thanks. Nej, men alltså, det var inte riktigt så att han inte brydde sig. Utan alltså, han var ju liksom... Alltså, ni vet ju min pappa. Tough love. Nej, men alltså, han var så här, han ville ju att jag skulle lugna ner mig. Och det gjorde mig liksom så här, okej, vad fan, alltså bara lugna ner mig. Det är inget som har hänt. Och till slut gick det över. Så att det är så här, alltså jag mår ju bra. Tror jag. Alltså jag vet inte hur det här kommer påverka mig i långa loppet, men. Bulan la ju sig efter att vi lade lite is på det. Och läppen går väl snart över, antar jag. Alltså det såg verkligen ut som att jag hade liksom gjort en alltså, jävligt dålig fillersbehandling. Usch. Mm. Så ja, alltså man kan ju säga lite typ att jag blev misshandlad. Av en vägg. Väggen 1, fan i 0. Nej, jag ska. Alltså jag ska fan revansch på den här jävla väggen. Alltså liksom så att du muckar. Ja. Så, vad har vi lärt oss av det här? Använd dörren. Och så grejen att, alltså jag liksom blandade, jag och den jag spelar med. Alltså vi blandade emellan liksom så här, eller jag grät. Och den var ju så här, hur är det? Och till slut bara började jag asgarva för liksom, alltså jag fick upp den här jävla bilden i huvudet och bara, fy fan hur det där såg ut. Alltså jag måste ju se ut som ett jävla fån. Eller ja. Sett, ser. Eller ja, hur fan ser jag ut nu liksom. Så om någon av er var på den här paddelbanan och hörde liksom ett boom. Då var det jag. Alltså fy fan vad jag skämdes. Och grejen var att jag fick inte sympati från någon. Ja, förutom det jag spelade med. Alltså världens gulligaste. Men liksom pappa, min bästa vän. Det var liksom såhär. Ena sa oss med att lugna. Alltså liksom sluta vara sån jävla drama queen. Och ena asgarvade åt mig. Man bara så thanks. Thanks. Så att jag kommer aldrig spela paddel igen. Livsfarligt jävla spel alltså. Aldrig igen. Ja, men alltså bulan har ju typ lagt sig. Alltså det är väl lite blått. Ja, lite blått. Alltså den är lite blå som ett blåmärke. Men den har ju lagt sig liksom volymt sett. Det såg lite ut som att jag har gjort botox för att när jag liksom upp med pannan så får jag inga rynkor. Så att alltså det här kanske är nya trenden. Känns bra att skapa trender. Men testa på egen risk. Men i alla fall, alltså för er som kollat hit och blev besviken. Jag måste få clickbaita lite grann. För alltså mina visningar har ju liksom så här, wow! Så att förlåt om du blev besviken och att det här var den enda historien jag kom med. Men det är liksom det värsta som har hänt mig under den här tiden. Nu börjar mitt batteri blinka igen så jag vet inte hur mycket tid jag har i alla fall. Men kommentera jättegärna vad du tycker om den här kameran och nya micken. Om det är någon skillnad eller om jag bara spenderar liksom 8000 på inget. Ingen jävla skillnad för alltså. Det sved i kassan om man säger så. Men ja, tack så jättemycket för att du har kollat i alla fall. Klicka jättegärna på tummen upp, prenumereringsknappen och kommentera någonting. Så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Hejdå! Puss puss.